Måndag och nyhetsronden. Den folkkära kallblodsgiganten Månprinsen AM är död. Hästen avlivades i torsdags då han åldrats på ett sämre sätt och blivit farlig för sin omgivning. Han var så mycket mer än en häst för Gunnar och mig. Han var en familjemedlem. Jag kan säga att torsdagen var den värsta dagen i mitt liv. Så säger skötaren tillika delägaren Anna-Maria Öberg. Per Lennartsson råkade förra veckan ut för en olycka och for i backen. Han ådrog sig en fraktur på bäckenet och är opererad men kommer att vara konvalescent för en tid framöver. Det rapporterar han via sitt Twitterkonto. Desto gladare nyheter, Magnus A. Djuse tog en trippelseger på V75 i lördags och idag gästade han Spelvärldens podcast Måndagssnack. Spelbolaget ATG har stämt Svenska Spel. Bakgrunden är den att Svenska Spel i sin marknadsföring använt orden trav och galopp, vilka utgör en stor del av namnet i ATG. Därför menar spelbolagsjätten att man blivit utsatt för ett varumärkesintrång. Fallet förväntas tas upp i patent- och marknadsdomstolen. Framåt i veckan på lördag körs traditionsenligt annandagsfinaler på Solvalla med V75-spel. Och på söndag körs Kriterium Continental nere i Paris. Med i loppet kommer Robert Bergs Power att vara. Han har nyligen kört ett banjobb med hästen och låter tillfreds. Vinnaren får som bekant en plats i Prix d'Amérique i början av nästa år. Ha nu en god jul så ses vi i mellandagarna.